Kritikstorm mot Jenny Alvesjö, efter intervjun med Kristersson, fattar du inte? Under söndagens nyhetsmorgon intervjuar Jenny Alvesjö statsminister Ulf Kristersson. Kort därpå börjar kritiken strömma in på Instagram. Idag var det ett riktigt bottennapp i intervjun med Kristersson, skriver en person. I måndag gjorde statsminister Ulf Kristersson ett uttalande på Folk- och Försvars rikskonferens i Sälen, som väckte starka reaktioner. Uttalandet handlade om att skärpa kraven för att bli svensk medborgare. Ytterst handlade det om att med vapen i hand, och med livet som insats, försvara Sverige, våra värderingar och vårt sätt att leva. Medborgarskap är inte en resehandling, sa Kristersson då. Kristersson gästade Nyhetsmorgon. Under söndagsmorgonen gästade Kristersson Nyhetsmorgon för att prata om att skärpa kraven för svenskt medborgarskap. Intervjun som leddes av programledaren Jenny Alvesjö har fått stark kritik eftersom tittarna menar att Alvesjö var partisk och provocerande. Tittarna rasar mot programledaren. Efter intervjun har kritiken rasat in på Nyhetsmorgons Instagram. Idag var det ett riktigt bottennapp i intervjun med Kristersson. Naivitet är det som byggt det Sverige vi har idag. Denna naivitet och vilja att missförstå det statsministern så lyste igenom. Superbesviken på programledartonen denna morgon. Vad är provocerande med tanken på att ett medborgarskap är mer än en resehandling? Punkt. TV4, S-journalister måste lära sig att hålla vänstermasken bättre i intervjuer. Så stor skillnad i intervjuteknik mellan höger- och vänsterpolitiker, trött jag blir på Jenny. Varför ska det vinklas så att det ska bli ett rasistkort från hennes sida? Allt de vill är att förmedla att man har skyldigheter när man är svensk medborgare som gäller alla. Vad är det för fel med Jenny? Fattar du inte vad statsministern säger? Byt ut henne till någon som förstår och inte provocerar fram något.